göra kast. Där, gör det. Det ser inte det värsta. Nu är det klassiska här om den går fast eller vad den kommer att göra. Jag har två flugor på. Ja, här är den inte så farlig. Lite tung och skit också så att... Nu letar jag bara efter att jag har... Jag ser en klok här alltid. Vi får bland annat att det styr hur kvittningarna ser ut. Den har rullat sig. Därför. Det var den roligaste kroken vi nu har. Jag har en felkrokan och satt i sidan. Jag tror nog att det blev lite rusningar. Helt felkrokan. Ja, så blir det ibland. Jag tror nog att det blev lite konstig dragning på det hela. Men jag fick på en fisk som vi upptäckte och trodde att den var stor. Det visade sig att draget hade gått helt runt stjärtfenan på den och krokat i linan. Så det var världens dragkrok. Nej, det var skott. Nu kör vi på igen.